Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen, förutom delen med Arnolds berättelse hos Webb TV, så gick vi igenom mer i detalj vem Chip Tatum är, eller kanske var. Vi började fördjupa oss i uppgifter han lämnade och som kan kopplas till både högt uppsatta i USA, men också med uppgifter som dokumentärfilmaren Boris Ersson kom hem med från Sydafrika redan under 90-talet. Vi kunde knyta ihop uppgifterna med andra omständigheter i det så kallade telegramspåret, men också att det primärt handlade om vapen och Iran. Vi tog även med oss att det troligtvis fanns en mer officiell sanning för att skydda Palme, sossarnas och Sveriges röst i världen, genom att hävda att det var för att avslöja USAs smutsiga vapenaffärer inför FN som skulle ha varit skälet till varför Palme var tvungen att likvideras. Den som vi framöver kommer att kalla den sossevänliga versionen, eftersom jag inte hittat och har mycket svårt att se att oppositionen vid tidpunkten för mordet hade full kontroll på Palmes förehavanden. För er som följt serien kanske ni nu förstår varför Holmér i sin uppstädande tjänst hade som prioritet att inte dra Palmes eftermäle i smutsen, vilket han och många andra lyckades med, fram tills att Arnold klev fram och berättade sina verkliga erfarenheter. I denna del kommer vi att ta och fördjupa oss i både uppgifterna som Arnold lämnade, men även Arnold och hans uppgifter i sin kontext. Ur ett fortsatt folkbildande perspektiv kommer vi såklart att försöka väva in mörkläggningens uppenbara och genomskinliga upplägg under tiden vi lyfter olika uppgifter. Men vi börjar med att försöka sätta oss in i Arnold som person. Är han trovärdig och tillförlitlig i sina uppgifter? Går det att tro på det han berättar? Stämmer uppgifterna med hans liv och karriär? Stämmer det med hur han är som person? Men kanske viktigast, varför berättar han det? Googlar man på Arnold kommer den ena helt galna historien upp efter den andra. Det är hastighetsrekord, hemmagjorda raketutrustningar och amfibiebilar. Lyssna gärna på de 2 avsnitten hos Statsradion som märkligt nog valde att rubriksätta Arnold med fartåren. Något som vi återkommer till lite senare. 2 program som gjordes redan 2017. Vi kommer faktiskt att spela upp en liten sekvens från ett av avsnitten, därför att ni nu ska förstå varför jag har väntat med att gå vidare med Arnolds uppgifter i samband med att Donald Trump vann valet i USA. När jag fick reda på vad Arnolds berättelse fick för effekter, som vi kommer till framöver, så vill jag inte äventyra något för Arnold i onödan. Nu när Trump är på plats så hoppas jag att följande ljudklipp blir avgörande i att jag nu inte ser det som en fara för Arnolds egna säkerhet.
Ja, för när vi sitter här under låten och pratar lite så tar han fram ett kort plötsligt, Arnold Sundqvist. Och så är det undertecknat av Trump ser det ut som, och det här blir man ju lite nyfiken på det här kortet. Ja, jag ingår i Donald Trumps Presidential Advisory Committee. Och det har jag fått då direkt ifrån hans kansli. Och då ska man uttala sig om vissa saker som han håller på med, vad man tycker om det och så vidare. Va? Och det gör jag då på internet varannan vecka. Så det är därför jag har fått det. Jag besiktigade en gång i tiden en av hans helikoptrar, och då var enda gången jag personligen träffade honom. Va? Men sen så röstade jag på honom i USA och så vidare, och så plötsligt så vart jag uttagen och får detta kortet då. Va? Det är säkert många som har, va? Men det är kul att ha det i alla fall. Va? Hur var det mötet med honom? Det var väldigt okej. Både piloter och tekniker tyckte han var himla schysst kille, och det är ju många år sedan, det är mest 15 år sedan nästan. Och han var schysst och okej. Ingen hade några problem med honom. Han var tuff, det var han, och hård, men ärlig och rättvis tyckte vi han var. Va? Och du ska tillbaka till USA snart. Du är på snabbvisit i Karlsborg kan man säga. Ja, jag brukar vara i Sverige och Skandinavien på somrarna för att göra besiktningen av USA-registrerade luftfartyg här då. Sen när det är liksom klart och försöker lägga det hela på sommarhalvåret, då måste jag vara tillbaka till USA och jobba där istället. Arnold har alltså varit en personlig rådgivare till Trump själv, även om det kan ha handlat om rent tekniska saker. För mig är verkligen tiden inne för att om möjligt få fram sanningen bakom Palmemordet, nu när Arnold berättat det mesta kring bakgrunden, tiden precis innan mordet. Och finns det överhuvudtaget en politisk vilja att sanningen om Sveriges historia ska komma fram i ljuset, så finns det inget bättre läge än den kommande tiden framöver. Så Statsradion gjorde en djuplodande intervju redan 2017 med Arnold, men verkar inte speciellt intresserade av Arnolds mycket avslöjande uppgifter, som redan är 2 år gamla. Har uppgifterna inte tillräckligt mycket nyhetsvärde när en tidigare svensk statsminister, rikspolischef och Säpo-chef smugglade vapen till krigförande länder på 80-talet? Anklagade en amerikansk exportkontrollant för industrispionage när han bara gjorde sitt jobb och rapporterade om smugglingarna? Eller är det så att Arnolds konsumentupplysning inte passar Statsradions agenda? Som ni säkert förstår är Arnolds uppgifter alldeles för känsliga, och han hamnar verkligen i kategorin visselblåsare. För att ni ska ha mer rätt kontext in i resten av det vi tar upp, så hoppas jag verkligen att ni lyssnade på hur det gick till när Arnold gick ut med sin berättelse. Många förbiser ofta den viktiga informationen för att den inte har någon faktisk information i sig. Men för någon som söker motivbilder till varför människor gör som de gör, så är dessa ofta helt avgörande. Det ger också tyngd och relevans för uppgifternas riktighet och de risker och den uppoffring som visselblåsaren gör för att dela med sig av den. I just detta fall var det på grund av att en tidigare socialdemokratisk försvarsminister fortsatte utmåla Sverigedemokraterna som rasister, som en konsumentupplysning som gjorde att Arnold tänkte han skulle hämnas med att berätta sina erfarenheter. För er som följt kanalen kan man lätt dra en parallell till när Don Cox släppte sin bomb under sannings- och försoningskommissionen i Sydafrika. Om Craig och regimens inblandning i Palmemordet. Det som media rapporterade bara skulle ha varit i förbifarten, men som vi gick igenom inte alls var en slump. Det var en hämnd för att han och nästan bara han fick ta all skit i regimens tjänst när han fick 212 års fängelse för det som regimen legat bakom. Motiven bakom varför personer agerar som de gör är mycket sällan av en slump. Speciellt inte i så viktiga sammanhang. Det är bland annat därför som Arnolds berättelse är så avgörande. För mig finns det ingen tvekan om vem Arnold är och hans uppgifter. En helt fantastisk person. En fantastisk förebild för hur man ska leva livet. Otroligt kompetent och uppfinningsrik. En riktig USA-profil.
Och det är verkligen här som vi kommer tillbaka till att det länge har funnits en vilja att inte lyfta fram information som kan drabba någon viktig uppgiftslämnare som denna fantastiska människa. Vi kommer komma mer till det, men rent konkret så innebar uppgifterna som Arnold lämnade för 2 år sedan hos WebTV att CIA inte var speciellt nöjda med honom. Med tanke på allt jag läst om personer som till och med arbetat inom organisationen, eller så finns det stora risker med att lämna ut information som kan skada organisationen eller den djupa staten. Historien om den forne CIA-chefen William Colby och hans kanottur är väl en som har fastnat i bakhuvudet. Därför har jag inte velat trycka för mycket på uppgifterna som Arnold lyft fram, med risk för att han skulle kunna drabbas innan Donald Trump kliver på sin andra presidentperiod. Därav har mitt utredningsarbete pågått mycket längre med de uppgifterna som nu läggs fram än vad jag har gett sken av. Det var först nu jag ville dela med mig av Arnolds uppgifter ordentligt. Innan vi kommer in på själva detaljerna i det Arnold förmedlar så ska vi dock sätta in hans framträdande redan i kontexten för programmet när det gäller mörkläggande Palmemordsforum. Det hjälper verkligen till att förstå varför Arnolds uppgifter inte fått mer uppmärksamhet än de borde. Vi börjar redan lite kronologiskt under 2020 med att ena halvan av Palmemordsarkivet, Jonas Nyman, lyfter fram Arnold och uppgifter om honom. Redan under våren 2020, i väntan på sommarens lösning, gör Jonas ett inlägg med texten. Någon som vet om Arnold Sundqvist förekommer i utredningen? Googla gärna det namnet. Märk väl. Inte en enda person gillar detta inlägg 2020. I alla fall enligt de skärmdumpar jag har fått tillgång till. Med tanke på vem Jonas ser och vilka han arbetar för så finns det skäl att tro att det var upplagt för att försöka döda detta spår, eftersom de vid denna tidpunkt visste vem de skulle gå med 2 månader senare under presskonferensen. Men oavsett är det informationen och vad som händer som är det viktiga. Då är det nämligen poddens obehaglige programledare som direkt ska håna, förlöjliga och misskreditera Arnold genom att hänvisa till Statsradions intervju genom att skriva: "Jag kommer nog att ångra detta, men utveckla gärna ditt resonemang med en hänvisning till fartåren Arnold." Även mörkläggaren med dåligt minne från Gotland, Erik Engström, ska såklart också mästra och ber om mer information. Då svarar i alla fall Jonas med denna text som vi kan ha som utgångspunkt. Arnold är en otroligt fascinerande människa. Det är en mycket lång och invecklad historia och jag vet bara små fragment. Anknytningen till Palmemordet är att Arnold i förtroliga samtal med bekanta låtit berätta att han vet hur mordet gick till och vem eller vilka som är ansvariga. Information han i sin tur fått genom CIA. Motivet skulle ha varit Bofors affärer med Iran, eller snarare de uteblivna affärerna. Det här är gammal skåpmat och inget nytt för Palme-intresserade, om det inte vore för Arnolds bakgrund. Han har svenskt och amerikanskt medborgarskap. När Vietnamkriget började tog han värvning vid amerikanska flygvapnet som frivillig. Han ville flyga stridsflygplan. Hans far dog samtidigt och flygvapnet sa åt honom att återvända till Sverige, begrava sin far och sedan återkomma. Det gjorde han, men då fanns inte längre något behov av flygpiloter. Han blev istället helikopterpilot. Som sådan deltog han i Vietnamkriget och flög i Laos för American Air, ett flygbolag som var täckmantel åt CIA. Arnold blev rekryterad som CIA-agent och användes som expert på flyg och helikopter. Efter kriget spenderade han mycket av sin tid i Thailand, Kambodja och Vietnam. Han drev bland annat ett propellergjuteri i Thailand. Han bevakade eventuellt också uppförandet av pappersbruket i Bai Bang, där enorma mängder materiel som givits av Sverige och Socialdemokratiska partiet som bistånd försvann. I sin egenskap av helikopterexpert har han för CIAs nedsträck USAs räkning utfört en del mycket speciella uppdrag. Bland annat transport och försäljning av stridshelikoptrar till eller från Spanien. Han hade då helikoptrarna ett tag i sin egen hangar, varpå några påflugna och nyfikna iranier ska ha trängt sig på.
Han rapporterade då detta till USAs ambassad i Stockholm, som vidarebefordrade uppgifterna till CIA. Dessa telegram publicerades senare av Wikileaks. Arnold är gift med 2 kambodjanska prinsessor, systrar. Han har hävdat att det var han som transporterade och levererade stridshelikoptrarna som användes vid tillslaget mot bin Laden. Som tack för sina insatser ska han ha fått en äldre privatjet av märket Sabreliner, årsmodell cirka 1977. Det planet ägs inte längre av Arnold, men det står idag i en hangar på Karlskoga flygfält. Arnold påstår sig ha kunskaper om Palmemordet och orsakerna till det. Uppgifter som man ska ha fått genom CIA och sina kontakter där. CIA i sin tur ska ha upptäckt att Sverige sålde krigsmateriel till Iran genom att ett fartyg eller helikopter sköts ner i Hormuzsundet under oljetanskriget. Jag fick det berättat som att det skulle ha varit ett fartyg, men mina egna efterforskningar tyder på att det var en helikopter. CIA hade då dykt på vraket för att undersöka vad som hänt eller för att ta upp hemlig utrustning. De fann då delar som de kunde identifiera som Boforsvapen, Robot 70. Märk väl att detta skrev Jonas i Palmerummet i anslutning till att utredningen lades ner. I stora delar stämmer mycket av det med vad Arnold 2 år senare berättar, även om detaljerna och vilka svenskar som var inblandade i vapensmugglingarna inte lyftes fram då. Men det som är så intressant är att titta på reaktionerna från andra som hon har uppgifterna och efterfrågar referenser som sedan Jonas delar med sig av. Men det är knappt någon som på denna tid ens tar uppgifterna på allvar. Inte förrän 2022, när Arnold dyker upp på Swebb TV och flera länkar till detta i Palmerummet. Även då är mörkläggarna där och petar i uppgifterna. De kan helt enkelt inte låta bli att smutsigt förminska och förlöjliga Arnold. Och när inte längre fungerar eftersom Arnold själv uppträder väldigt förtroendeingivande, så handlar det om fokusförflyttning till att snacka skit om kanalen som Arnold sitter och berättar i standardformen av gaslightning som jag har erfarit till leda genom åren. Men som vanligt i deras mönster är det aldrig innehållet eller informationen det handlar om. Det är det som är det helt sjuka, men också det väldigt avslöjande, är att det här är uppgifter som är så pass allvarliga ur så många aspekter, och det handlar om uppgifter som ska ha skett en månad innan mordet. Men ingen vill ens diskutera eller ens förhålla sig till själva innehållet. Förstår ni inte att ännu en gång så avslöjar mörkläggarna sig i vad de vägrar att befatta sig med? Fokus flyttas till Arnold som person och kanalen han berättar i. Alla efterföljande diskussioner blir till helt irrelevanta skendebatter om Swebb TV. Både de som smutskastar och försöker försvara. Fokuset flyttas därmed helt ifrån innehållet. Det är som man får viktig information att ebba ut och försvinna ur sammanhanget. Ser ni inte hur mönstret blir tydligt varje gång? Men det som sedan händer är att Sten Flygare, som skrivit en bok om Palmemordet och pekat på att Sydafrika är inblandade, tänder till på Arnolds uppgifter. Utan att gräva ner oss i Flygares innehåll och hur han pekar ut Eugene Don Kock som att ha varit inblandad och i Stockholm vid tiden för mordet, vilket såklart är en helt galen idé om man bara förstår hur han avslöjade allting när han släppte bomben i Sydafrika 1996. Tyvärr har det inte heller gått att försöka diskutera detta genom åren med Flygare, trots stora försök i flera forum. Att Flygare menar att Gunnar Wall är allas vår Nestor säger nog det mesta om hur akterseglad Flygare är. Något vi kan återkomma till senare om någon skulle vara intresserad. Men här ska faktiskt Flygare ha en stor eloge för vad han gjorde efter Arnolds framträdande och vad han gjorde för att i forumen dela med sig av vad som hände efter det. Enligt Flygare så tog han kontakt med Arnold och hans son, åkte hem till sonen och intervjuade Arnold om uppgifterna. Något som Arnold delade med sig av i texten. Hade möte med Arnold Sundqvist igår. Träffade även hans son. Vi pratade i 6 timmar om det han berättat i Swebb TV plus en hel del till. Inget snack om det han framfört i Swebb-kanalen är med sanning överensstämmande.
Gott nytt år! Lite senare i olika kommentarer så beskriver flygare det som hände så här. Efter det så besökte jag Arnold i Karlsborg. Jo, han släppte in mig och i 5 timmar satt han och berättade och visste det sant. Jag spelade in allt han berättade, men dagen efter ringer han mig och säger du får ta bort allt du spelade in. Jag vet inte fan vad det flög i mig, men jag pratade alldeles för mycket. Så var det nog ingen tvekan om det. Mycket sia om jag säger så. Och jag var schysst och dumpade allt, men för en skull. Det var starka saker han berättade och oerhört intressant och kontroversiellt. Men mitt minne har jag kvar men lovar hålla käft. Någon frågar då om det finns en kopia och flygare svarar. Jag var faktiskt schysst och redigerade bort allt. Jag ville behålla vänskapen. Men du ska veta en sak, de var inte så nöjda inom SIA där han berättade på Sveb TV. Därför ställer han inte upp något mer och berättar. Men det han berättar på Sveb TV, det behöver du inte tvivla på. Det här säger en hel del. För det första att Arnolds uppgifter verkligen är relevanta och avslöjande. Att det har med sanningen att göra. Det bekräftar också att han gärna delar med sig av uppgifter, men att han sedan ångrat sig. Det framkommer också att SIA inte var så nöjda med det som han hade berättat i Sveb TV. Och det är precis därför som jag valt att vänta med att lyfta fram Arnold så ingående som jag nu gjort. En förutsättning var såklart att Trump vann valet, vilket jag gått och väntat på under en längre period. Men också att Trump klivit på sitt ämbete för att kunna skydda Arnold så att han inte råkar ut för någon kanottur och sedan är borta. Så ännu en gång. Lyssna noga på radioprogrammet med Arnold när han talar varmt om Trump och varit en rådgivare till honom. Om inte politiska krafter i Sverige nu ser till att använda denna möjliga kontakt, när nu Trump ändå ska avslöja den djupa staten som legat bakom så mycket ondska i landet, så hoppas jag att många andra kan hjälpa till att försöka ljuslägga allt detta tillsammans med mig. Vi har 4 år på oss och sedan vet ingen om vi någonsin kommer att få någon mer chans i livet. För sanningssökare av Palmemordet kommer kanske aldrig chansen tillbaka. Och det är så många tidigare officiella sanningar som måste ljus och sanningsläggas. Det finns för mig inga tvivel på att det Arnold berättade stämmer med vad som hände tiden före mordet. Det finns inga frågetecken att Arnold släppte denna informationen för att hämnas på Socialdemokraterna och det som Palme och poliserna gjorde för nästan 40 år sedan. Därför måste vi även gå in på vad det handlade om. Det finns alltså mycket viktiga uppgifter i att det var gamla Säpo-chefer som var inblandade i smugglingen av Robot 70 till Iran via polischefen i Malaysia, bakom ryggen på USA och deras exportrestriktioner. Palmes handlingar skapade alltså potentiellt ordentliga problem för USA om det skulle ha uppdagats. Det som också framkommer är att det beror på att de innehåller amerikansk teknologi. Här finns alltså uppgifter om att svensk vapentillverkning är i allra högsta grad beroende på amerikansk välvilja. Det var också att dra slutsatsen att Sverige verkligen spelade ett högt spel i dubbelspelet i världspolitiken, när amerikanerna inte heller gillade att Sverige hjälpte Gaddafi i Libyen att öka sitt försvar. Något som amerikanerna påtalade tydligt och med belägg, med alla personnummer på personerna. Man förstår att även detta har varit att gå bakom ryggen på amerikanerna. Men ännu en gång, som vi tidigare varit så tydliga med. Det är hoten och detaljerna i dessa som man förstår hur avgörande det är när de väl lägger fram de ultimatum som den okontrollerade svenska statsministern fick möjlighet att ta ställning till. Det handlade om hotet om ett totalt stopp för Volvo-försäljningen i USA, vilket skulle orsaka Sverige mycket stor ekonomisk skada genom exporten och svenska arbetstillfällen. Men framförallt det som handlar om att svenska flygplan inte längre kommer att kunna flygas och det nya JAS-planet aldrig kommer lyfta. Det här skulle vara helt förödande för Sveriges försvarsförmåga och möjlighet att exportera till andra länder och tjäna stora pengar på. Förstår ni verkligen hur avgörande alla dessa hot är för Sverige som land? Förstår ni att det är detaljerna i hoten som man förstår hur allvarligt som USA såg på det som Palme hade ägnat sig åt på helt egen hand, utan att kolla med USA först?
Arnold beskriver ju verkligen hur chockade de var med allt de hittade. Och att högt uppsatta poliser i Sverige var delaktiga i alla dessa smuggelaffärer via Malaysia. Även en högt uppsatt sosse. Det är helt sjukligt hur detta kan ha fått fortgå utan att det stoppats. Med tanke på att det funnits uppgifter att Carl Persson var delaktig i Staybe Hind-organisationen så går det att spekulera i om inte de andra också var delaktiga. Något topphemligt som knöt ihop dessa i något så våghalsigt. Det fantastiska med Arnolds berättelse är också att den är tvådelad. Nu låter det på Arnold som att i det första läget fick alltså Palme möjlighet att bara sluta med den olagliga smugglingen och så skulle allt vara löst. Men det som sedan händer mot Arnold personligen är troligtvis det som får bägaren att rinna över för amerikanerna. Arnold är verkligen deras representant och vi har gått igenom hur viktig Arnold har varit genom åren för USA, runt om i världen och specifikt i rollen som exportkontrollant. Att då anklaga Arnold för industrispionage, speciellt med tanke på hur enkelt som Arnold fick tag i uppgifterna med serienummer på Robot 70, verkligen bekräftar hur allvarligt USA såg på vad nu Palme hade gjort mot Arnold. Genom att hotfullt skicka den svenska säkerhetspolisen på honom. Varför Palme kan ha gjort det kommer vi att återkomma till. Men jag menar att det troligtvis var precis här som Palme skrev under sin dödsdom. Det var därför som USA denna gång krävde att andra personer skulle vara med vid mötet. Så att andra svenska företrädare i alla fall skulle veta om vad som pågick, om något nu skulle hända med Palme. Det är alltså i den efterföljande fasen som de kan ha förstått hur okontrollerad Palme verkligen var. De hade gett honom en sista chans med de otroligt allvarliga hoten om Volvo och stridsflyg, vilket Arnold hade varit en del av att avslöja för USAs del. Men nu gav sig Palme på deras hårt arbetande representant för att tysta och möjligen begränsa honom. Det är helt enkelt ett mycket rimligt argument i den kontext som rådde under kalla krigets dagar. Självklart är det fruktansvärt det som hänt, men om man inte försöker hitta rimliga och avvägda motiv så är det svårt att förstå allt det som faktiskt hände på mordnatten och tiden runt mordet. Det här är förstås en spekulation från min sida, men när vi sedan går igenom en tidsuppskattning av händelser inför mordet så tror jag att det kan ligga något i det. Något jag reagerar på i Arnolds utsaga är också hur han betonar att amerikanerna tyckte mycket om Sverige, men inte herr Palme. Vilket är det genomgående temat i de hemliga kontakterna mellan länderna också, i alla dess militära former. Det antyds verkligen att bara problemet Palme försvinner, så har USA och Sverige mycket goda förutsättningar för att komma överens. För mig är det i hoten och att saker blev ännu värre andra gången, när det även drabbade deras egen viktiga resurs i Arnold Sundqvist. Märk väl att den andra gången var det inte samma hot om ekonomiska sanktioner som fördes fram, utan nu var de mer personliga mot Arnold och vad Palme ställt till med. Det är också här man måste väga dessa uppgifter mot den andra som Chip kom dragandes med. Sosseversionen om att skvallra till FN. Arnold säger nämligen ingenting om Iran-Contras, i alla fall inte i denna intervju. Den affären är ju i alla fall uppmärksammad sedan länge i världen, och om den delen verkligen hade varit en del av motivet, som Chip påstår, menar jag att Arnold troligen skulle ha nämnt den också, om det hade varit en del av motivbilden. Därför menar jag att det också stärker att den förklaringen bara handlade om en efterkonstruerad, överslätande, sossevänlig sådan. Vi kommer återkomma till fler argument för det framöver. Vill ännu en gång vara tydlig med att det kan finnas otroligt många motiv för USA att plocka bort Palme. Palme kan mycket väl ha vetat om Iran-Contras affären. Palme kan ha varit lite för stöttande av kommunistiska ANC i Sydafrika. Palme kan ha uttalat sig provocerande om amerikansk utrikespolitik, men det var förstås en hel del i själva dubbelspelet. Tänk på att Palme medlade i kriget mellan Iran och Irak, men ändå smugglar vapen till det ena landet samtidigt som man har kontakt med företrädare från det andra, till och med på morddagen. Är inte det högt spel om något?
Alla de officiella sanningarna ger jag inte mycket för. Om landsförräderi, höga militärer som ansåg det ena och andra om Palme och andra konstlade argument. Kom ihåg att det var en högt uppsatt amiral på mordnatten som bara väntade på besked att fly till USA för att fortsätta försvara Sverige därifrån, som det stod om i boken, Den dolda alliansen. Skulle militärer då ha varit inblandade eller medvetna om mordet? Det faller helt på sin orimlighet. Det som bättre förklarar att militären aldrig fick något klartecken att sticka var att USA låg bakom. Någon ryssinvasion var aldrig aktuell, men man ville förstås inte sprida i onödan att en svensk statsminister, rikspolischefen och Säpo-chef bulvansmugglar svenska vapen till krigande Iran bakom ryggen på USA, som har exportrestriktioner till Iran. I vapen som till och med innehåller amerikanska delar, vilket vi kommer till framöver. Min stora poäng med resonemanget är att det som Arnold berättar om, att det tidsmässigt är så relevant och att det motiveras av att ge igen på sossarna, att CIA blir förbannade, räcker för mig som ett helt rimligt och tillräckligt motiv för att amerikanerna tröttnade och plockade bort Palme. Det är som man brukar säga, inte en ursäkt för det, men dock en rimlig förklaring i kontexten. Som vi tidigare tagit upp är det de väldigt specifika hoten som man även kan förstå, eller i alla fall få en rimlig förklaring till vad mörkläggningen handlar om. Som ni minns kom det specifika hot mot Gillberg och Martninger som handlade om att Sverige skulle fortsätta vara ett rikt land. Att det var en engångsföreteelse. Stämmer inte just dessa argument väldigt bra med vad amerikanerna hotade med? Att Volvo skulle sluta säljas och att Sverige kunde kyssa sin framtida flygvapenindustri godnatt om inte Sverige tillmötesgick amerikanerna. Är det då inte heller så svårt att förstå vad som skulle kunna vara Sveriges bästa i det hela? Att Sverige får fortsätta tillverka en massa vapen och exportera till länder i hela världen. Till och med sådana som kanske inte vill handla med USA eller väst. Börjar ni förstå varför sossarnas försvarsminister, som för övrigt var den som triggade Arnold Sundqvist att berätta om vad som hade hänt tiden före mordet, när han påstod att Sverige aldrig skulle gå med NATO så länge han var försvarsminister. Det var mycket ekonomiskt fördelaktigt att låtsas vara neutral i en orolig värld. Där länder inte vill välja sida mellan öst och väst. Eftersom det sedan länge varit en lögn att Sverige redan var den 17:e medlemmen i NATO och vi kunde få vara hur neutrala vi ville, bara vi var på västs sida, så kan man bara spekulera i om det faktiskt var så att de amerikanska komponenterna i de svensktillverkade vapnen var under full kontroll av USA. Att det kanske är så att svenska JAS-plan kan i händelse av användning mot väst monitoreras eller till och med kontrolleras av amerikaner. Kan de fjärrutlösa självdestruktion eller styras som till att attackera landets egna mål? Är det denna teknik eller sådana möjligheter som hindrar att JAS används i Ukraina-kriget? Ett nedskjutet JAS-plan kanske avslöjar vad som just nu finns i dem, som ingen vill ska komma ut. Förstås rena spekulationer, men med tanke på hur Sverige har handlat officiellt och icke-officiellt under årtionden kan man ju börja fundera. Det är väl ingen hemlighet att Sverige som är rikt på järnmalm har stora möjligheter att tillverka vapen och militärutrustning, nu när vi knappt har en personbilsindustri längre som står sig i konkurrensen med andra länder. Då är det mycket mer fördelaktigt med att tillverka vapen. Eller lastbilar, som i alla fall kan utrustas med vapen i alla dess former. Det värsta är att då behövs det krig och konflikter i världen, och de senaste årens krigshets i Ukraina tyder verkligen på att det är den världen som ett litet kallt land i norr vill vara med och spela i, på det sätt som den svenska krigshetsen ångar på. Något som inte på något sätt sätter Sverige i en mindre farlig situation i omvärlden. När nu till och med Trump flaggar för att krigen och krigshetsen i världen ska upphöra under hans tid, så är det mycket oroväckande hur svenska företrädare fortfarande krigshetsar och triggar motståndare i öst. Om det är denna väg som Sverige ser sig som ett exportland i framtiden, parallellt med exporten av gängkriminella barnsoldater, så hoppas jag verkligen att vi i befolkningen får rösta om vi tycker att det är bästa vägen framåt för våra kommande generationer.
Här menar jag verkligen att denna låtsasneutralitet och det låtsas nyligen tecknade avtalet med NATO, som varit dolt för befolkningen i så många år, måste komma fram för att vi tillsammans ska kunna bestämma vad vi ska ägna oss åt i framtiden. Annars har vi elitistiska politiker och elitistiska globala familjer som styr krigshetsen i de bolag de tjänar otroligt mycket pengar för att driva och parasitera på olika konflikter i världen. Är det därför vi fortsätter stämpla det ryska hotet som så farligt för Europa? Att Europa ska enas mot en så hemsk fiende, som ingen ens vill förhandla eller ens diskutera med. Något som Trump inte alls har problem med. Apropå vapen och det som Palme ägnade sig åt innan han avrättades, så har Flygare även uppgivit i sin bok uppgifter som knyter Palme till Bofors och stärker Arnolds berättelse. Värt att notera är förre vd:n för Bofors Martin Ardbos kryptiska anteckningar polisen fann i hans personliga anteckningsbok under en husrannsakan i samband med Boforsaffären. Anteckningen löd: kommer Palmes inblandning bli känt, kommer regeringen att falla. Martin Ardbo vägrade uppge vad han menade med citatet. När vi även är inne på citat som funnits kring utredningen, så är det dags att stanna upp en stund för att reflektera och väga in dem som omgärdat Palmemordet. När ni nu förhoppningsvis börjar ta in och inse att det alltså var den amerikanska vicepresidenten som såg till att sydafrikanska agenter och en mycket erfaren scout-soldat som gavs det gröna ljuset att fälla det svenska trädet, alltså avrätta Palme, samtidigt som man använde en Steibe-hindövning för att komma runt det hela, utan att någon i Sverige anade något, så förstår ni också att Holmers svenska samhälle, som skulle skakas i grunden, eller sina grundvalar, motsvarar det på ett väldigt trovärdigt och rimligt sätt. När man väl överväger att det faktiskt var USA/CIA som plockade bort Palme via Sydafrika, skulle inte det verkligen förklara de citaten som vi alla har hört. Det skulle skaka Sverige i dess grundvalar om sanningen om mordet på Olof Palme kom fram. Det svenska folket är inte moget att få reda på sanningen om mordet på Olof Palme. Det kanske är bäst för Sverige om mordet förblir olöst. Det blir nämligen så tydligt att detta låtsas dubbelspel som Palme höll på med i världspolitiken vid tiden för mordet var något som hans ersättare Ingvar Carlsson inte ville fortsätta med. Som man brukar säga kring stora märkliga händelser där man inte förstår vad som har hänt. Ett tips för alla utredare är att försöka se mönster i händelserna och hur de liknar varandra över tid och mellan nationer. Men också titta på vem som tjänar på en händelse efteråt. Och att det är där man ska försöka hitta motivbilderna. Hur blev det egentligen med kontakten mellan USA och Sverige efter mordet? Hur gick det med Volvo och stridsflygplanen? Behöll Sverige Palmes attityd runt om i världen? Spelade Sverige samma dubbelspel? Att Sverige helt kröp till korset och la sig platt som en trogen och lydig hund blev till allmän beskådan när Ingvar Carlsson året efter Palmemordet 1987 i april visade upp JAS för hela omvärlden och alla potentiella köpare. Men också den 9 september 1987 visar upp sig tillsammans med den amerikanske presidenten. När nu allt groll skulle vara borta och ingen sedan Tage Erlander hade gjort något liknande. Vi tittar på klippen som kom i omvänd ordning i årskrönikan 1987. Och så hux flux så skulle han vidare till Amerika och gammalt groll skulle nu städas bort. Ladies and gentlemen, the President of the United States and Mrs. Reagan, His Excellency, the Prime Minister of Sweden and Mrs. Carlson. Precis klockan 4 svensk tid steg Sveriges statsminister in i Vita husets stora bankettsal tillsammans med USAs president Ronald Reagan. Det var den här ceremonin hela besöket egentligen har handlat om. Symbolen för att två länder som har haft en del politiska problem med varandra inte längre har det. Det skulle ha beseglats under ännu pampigare former på Vita husets gräsmatta med parader och fanfarer. Nu hördes bara kanonsaluterna dovt där utifrån.
Ett besök på den här höga nivån och under liknande högtidliga former har inte skett sedan Tage Erlander åt middag med president Truman i Vita huset 1952. På ett mycket raffinerat sätt får man säga avtäcktes vad man hoppas ska bli flygvapnets stolthet så småningom. Det var JAS som dolde sig bakom täckelset. Ett skådespel med laserljus, strålkastare, konstgjord rök och specialkomponerad elektronisk musik inför 1000 inbjudna gäster. Här finns tillverkarna, beställarna, beslutsfattarna och tänkbara utländska köpare. Det är ett av den svenska industrins stora ögonblick. På scenen står ett stridsflygplan i internationell toppklass. En maskin med prestanda som bara stormakterna och Israel hittills har kompetens att producera. I maj 88 ska detta vackra flygplan vara i luften. Hoppas ingen undgick det något magstarka, i vem som också deltog, om jag inte misstar mig. Vi har alltså personer närvarande som enligt visselblåsaren Chip Tatum menade gav ordern om att avrätta vår statsminister. Som ni förstår så blev dubbelspelet att låtsas vara Rysslandsvänliga utåt, men sedan länge västalierad eller kontrollerad, något man helt lade åt sidan för att Sverige nu skulle ha goda officiella relationer med USA igen. Palmes höga dubbelspel och mycket vanskliga och farliga vapenaffärer med krigsförande nationer, ett mycket högt spel i världspolitiken, var som bortblåst. Kom ihåg att svenska poliser var i Sydafrika på träning och utbildning i gerillakrigföring innan mordet, och den svenska säkerhetspolisen samarbetade med västs underrättelsetjänster mycket mer efter 1982. Vilket var precis så som Stay Behind opererade i många av länderna runt om i Europa vid denna tidpunkt. Nu spelade säkert mycket roll hur det var under kalla kriget, eftersom även Sovjetunionen var på väg att rasa samman i slutet av denna period. Men för att även backa bandet nu när vi äntligen förstår vad som förekom avrättningen på Sveavägen, i samband med att Palme träffade sin vän Theo från Kreta, så har vi faktiskt mycket tidiga uppgifter om att det var just vapensmuggling som var orsaken till mordet. Men varför var inte det något som diskuterades i någon större omfattning i Sverige? Det tar vi i nästa avsnitt.